George. Hej, George. Nej. Jag önskar att jag hade en liten bror som George. Gör du? Hej, jag heter Hasse Hund. Har du en dinosaurie? Det är bara en leksaksdinosaurie. Dinosaur. Häftigt! Dinosaur. Dinosaur. Det var läskigt. Vad häftigt! George är min lillebror. Han är jättehäftig. Greta är stolt över sin lillebror George. Ska vi visa George hur man gör när man målar? George är inte så bra på att måla. Men då kanske du kan hjälpa honom. Ja, jag är jätteduktig. Jag kan visa honom hur man målar blommor. George, idag ska jag lära dig hur man målar jättefina blommor. Först målar man en rund ring. Nej, George, det där var fel färg. Nu ska du måla blombladen. George, så där ska det inte se ut. Nu ska du måla skälken till bladen. Perfekt. George, du har gjort helt fel. Mamma, får vi spela det där dataspelet Glada fru Höna? Ni får spela fru Höna lite senare. Jag måste jobba först. Mamma, får vi hjälpa dig att jobba? Nej, Greta. Du får inte röra datorn. Och George, du får inte heller röra datorn. Just det, George. Du får inte göra så här. Greta, sluta! Förlåt, mamma. Jag ville bara visa George vad man inte får göra. Oj då, så där brukar inte datorn göra. Pappa Gris! Pappa Gris! Vad är det, mamma Gris? Pappa Gris, kan du laga datorn? Jag kan fortsätta med lunchen medan du lagar datorn. Jag ska göra ett försök. Jag är inte så bra på tekniska prylar. Åh, tack min älskling. Pappa Gris ska försöka laga datorn. Jag kanske ska stänga av den. Och sen sätta på den igen. Pappa Gris har lagat datorn. Hurra, pappa! Ja, jag är expert på såna här tekniska prylar. Pappa, får vi spela i det där dataspelet Glada fru Höna? Det måste ni fråga mamma. Mamma sa att vi fick spela lite senare. Jaha, då går det bra. Men jag vet inte vad spelet är. Greta, retar du George? Nej då, mamma. Jag skulle bara lära honom att kasta boll. Jaså, men då vet jag en bra lek där George kan lära sig kasta. Den heter Grisen i mitten. Greta, du tar bollen och ställer dig där borta. Och George, du ställer dig där. Bra. Nu ska ni kasta bollen till varandra och jag ska försöka fånga den. Jag är grisen i mitten. Mamma, grisen i mitten. Ta den, George. Oj, jag missade. George fångade bollen. Hurra! Bra gjort, George. Nu ska du kasta bollen till Greta. Oj, försök igen. Försök igen. George kan inte kasta bollen förbi mamma. Kom igen, George. Kasta bollen till mig.
larvigt. Så där kan jag också göra. Greta vill härma George, men hon är för stor och fastnar under mamma. Jag fångade bollen. Greta, nu är det din tur att vara grisen i mitten. George, här! Hurra! Bra! Jag tog den! George, du är grisen! George, ta den! Ta bollen, George! George, ta den! George, ta den! Greta, George, har ni sett pappas glasögon? Han hittar dem ingenstans. Nej, mamma. Greta och George vet inte vad pappas glasögon är. Oj då. Pappa ser ingenting utan sina glasögon. Då blir han väldigt irriterad. När pappa inte har glasögonen på sig så kan han inte läsa tidningen. Det här är ju löjligt. Jag ser ingenting. Någon måste ha lagt mina glasögon någonstans. Kommer du ihåg när du hade dem sist, pappa gris? När jag inte ska ha dem på mig så stoppar jag dem i fickan. Men de ligger inte där. Pappa, kan vi hjälpa dig att leta efter dem? Vilken bra idé, Greta. Om ni hittar dem så kommer pappa inte vara så sur längre. Jag är inte alls sur. Greta och George letar efter pappas glasögon. Greta letar under tidningen, men där ligger inte pappas glasögon. Åh. George tittar om de ligger på tvn, men där ligger inte glasögonen heller. Vi letar där uppe, i mammas pappas sovrum. Greta och George letar i mammas och pappas sovrum. George, akta så du inte har ner någonting. Det var inte roligt. Greta letar under kuddarna, men där ligger inte pappas glasögon. George letar i pappas tofflor. Men där ligger inte heller pappas glasögon. Bra. Nu får vi vänta tills det börjar växa. Greta och George väntar på att fröet ska börja växa. Det händer ju ingenting. Du måste ha tålamod, Greta. Det kommer att dröja innan det börjar växa. Greta, George, det är dags att åka hem. Men vi väntar på att min jordgubbsplanta ska börja växa. Jag vill ha jordgubbar när jag dricker te. Ta det lugnt, Greta. Nästa gång du kommer hit så har fröet växt upp till en planta. Då kan vi plocka jordgubbar. Ja. Kom nu, Greta. Hej då, morfar. Hej då, jordgubbar. Morfar sköter om Gretas jordgubbsplanta. Efter några dagar börjar en liten planta att växa upp. För varje dag som går blir plantan större och större. Och så en dag har något speciellt växt fram. Jordgubbar! Morfar! Nu är vi här! Greta och George har kommit på besök igen. Morfar, morfar! Har min planta växt? Jaha! Titta! Oj! Jordgubbar! Tack så mycket, morfar. Morfar, kan vi plantera något mer? Ja, men nu är det Georges tur att välja. Ja, välj något, George. Välj en morot. Morfar, jag tror George vill plantera en morot. George, vill du plantera en morot? Nej. Greta och George tycker om att leka i trädgården.
George, om jag kastar bollen så ska du försöka fånga den. George, sluta upp och hicka. George! Nu får du kasta bollen till mig så ska jag försöka fånga den. George! Oj då, George hicka förstör leken. George, jag vet hur man botar hicka. Gör bara som jag säger. Massera först ditt huvud och sen din mage. Bra! Nu är din hicka borta. Gretas hickkur fungerade inte. George, du gjorde allting fel. Jag vet en till kur mot hicka. Först ska du hoppa upp och ner 3 gånger på 1 ben. Sen ska du flaxa med armarna upp och ner och sticka ut tungan. Och sen blundar och snurrar snabbt runt 3 gånger. Gretas andra hickkur fungerade inte heller. George har fortfarande hicka. Jag kan cykla utan stödhjul. Jag med. Och jag. Vi cyklar upp för backen igen. Hänger du med, Greta? Nej, jag tror jag stannar här. Vi ses senare. Hej då. Greta önskar att hon kunde ta bort sina stödhjul på cykeln. Pappa, jag vill inte ha stödhjul på min cykel. Tror du att du kan cykla utan stödhjul? Ja! Okej, Greta. Då tar vi bort dem. Pappa Gris tar bort stödhjulen på Gretas cykel. Är det säkert att du vågar cykla utan stödhjulen? Ja! Men du har aldrig provat det förut. Men jag kan det! Jag kan! Det var inte roligt. Det är inte lätt att cykla utan stödhjul. Ska jag hjälpa dig, Greta? Ja, tack, pappa. Okej. Klara. Färdiga. Gå! Släpp inte taget, pappa. Var inte orolig. Jag håller i dig. Det går riktigt bra, Greta. Håll i mig, pappa. Fortsätt trampa bara. Greta kan cykla alldeles själv, utan stödhjul. Pappa, du släppte taget! Du har kunnat cykla själv länge nu. Har jag? Du är jättebra på att cykla. Är jag? Åh, jag kan cykla! Titta på mig, titta på mig! Jag kan cykla alldeles själv. Hasse, Lena, Karin, titta! Jag behöver inga stödhjul längre. Nu är min hemliga låda full. George, du får inte tjuvtitta i den. George vill veta vad som ligger i Gretas hemliga låda. Om du vill, kan du försöka gissa. Dinosaur. George tror att Greta lagt en dinosaurie i lådan. Åh, George! Du ska alltid hålla på och tjata om dina dinosaurier. Faktiskt är en dinosaurie för stor för att få plats i lådan. George kan inte gissa vad som ligger i lådan. Pappa Gris dammar av en tavla. Pappa, det här är min hemliga låda. Mamma har gjort den åt mig. Vad fin den är, Greta. Vad är det i den? Det är en hemlighet. George försökte att gissa, men han kom inte på det. Får jag försöka gissa? Ja. Har du lagt mina glasögon i lådan? Nej. Du har ju glasögonen på dig. Ja, just det. Dumma pappa, du måste gissa på riktigt. Okej. Har du lagt ner mammas skor i lådan? Nej. Och nu får du inte gissa någon mer gång.
Greta tycker om hemligheter. Mamma, ingen vet vad som ligger i min låda. Oh, vad är det George har? Jag har gjort en låda till George också. Han har lagt hemliga saker i den. Och det är bara han som vet vad som ligger i lådan. Jaså? Greta skulle gärna vilja veta vad som ligger i Georges låda. Det är förstås Georges leksaksdinosaurie. Nej. Det är inte Georges leksaksdinosaurie som ligger i hans låda. Titta! Det börjar blåsa. Nu har det börjat blåsa och då kan draken flyga. Det blåser rätt så mycket nu. Nu blåser det jättemycket. George! Tack pappa. Pappa gris flyger med draken. Högre, högre! Pappa gris är bra på att flyga med draken. Ja, jag är väldigt duktig på det här. Se upp för träden. Draken kan fastna i dem. Oroa dig inte, jag kan det här. Oj då, nu fastnade draken i träd i alla fall. Åh nej! Oj. Var inte ledsen, George. Pappa ska ta ner draken. Hurra! Ja. Var försiktiga, där är en stor lerpöl. Greta och George älskar att hoppa i stora lerpölar. Får vi hoppa i lerpölen? Snälla. Nej, jag vill inte att ni ska bli leriga. Åh. Flytta på er nu, barn. Ta det försiktigt, pappa gris. Jag kan faktiskt det här. Skulle du inte springa runt efter maten, pappa gris? Senare. Titta, det är en ankdamm. Mamma, får vi mata ankorna? Ja, ni kan ge dem resten av brödet. Greta och George tycker det är roligt att mata ankorna. Mamma, jag tror de vill ha mera. Jag har inget mer bröd. De är säkert mätta nu. Ledsen, fru Anka. Vi har inget mer bröd. Ankorna vill ha mer bröd. Så där gör pappa när han motionerar. Va? Vad vill ni nu då? Greta sa ju, vi har inget mer bröd. Men mamma, vi har ju jordgubbstårta. Nåja, om det blir tårta över så kan ni ge det till ankorna. Alla älskar mamma gris jordgubbstårta. En geting, jag hatar getingar. Chas! Vilket oväsen du för. Det är bara en liten geting. Försvinn med dig. Om du bara sitter still så ger den sig snart iväg. Där ser du. Det är bara att sitta alldeles stilla. Va? Stick iväg! Försvinn! Hjälp! Chas! Ta bort den från mig! Hoppas att getingen inte sticker, pappa. Försvinn, din lilla otäcking. Pappa springer så fort att getingen inte hinner ikapp honom. Bäst vi äter upp vår tårta innan getingen kommer tillbaka. Oj! Oj då. Det är nog inte meningen att det ska låta så där. Nu vill George prova. Så här håller du i den, George. Oj! Nu låter det inte heller bra. Det är för svårt att spela fiol. Greta,
Du kanske är bättre på att spela trummor. Tack, pappa. Det låter bättre. Greta tycker om att spela trummor. Haha, bravo! Ja, det låter riktigt bra. Här är pappas gamla dragspel. Jag brukade spela på det här när mamma och jag träffades. Åh, pappa gris. Jag minns den där melodin. George vill också spela dragspel. Är du säker på det? Det är väldigt svårt att spela dragspel. George, dragspel är nästan lika svårt som att spela trummor. Okej, okay, George. Oj. George är nog för liten för att spela dragspel. Pappa, vad finns det för några andra instrument i lådan? Det här hornet. Får jag prova? Du måste blåsa jättehårt. Det där låter inte rätt. Det går inte. Jag tror att jag kan spela på den där. Greta tycker om att ta hand om sin lillebror George. George, ska vi se om vi kan hitta fler lerpölar? Greta och George har jättekul. Greta har hittat en liten lerpöl. George har hittat en stor lerpöl. Titta George, där är en jättestor lerpöl. George vill hoppa i lerpölen först. Vänta George, jag måste prova så den inte är för djup för dig. Bra, den är inte för djup för dig. Förlåt George, men det är bara lera. Greta och George älskar att hoppa i lerpölar. Kom George, vi går och visar pappa. Jösses då. Pappa, pappa, gissa vad vi har gjort. Låt mig tänka. Har ni tittat på TV? Nej, nej, pappa. Har ni tagit ett bad? Jag vann, pappa! Jaså? Bra spelat, Greta. George! George, men vad är det? Dinosaur. Nej, men har du tappat bort här dinosaurie? George har tappat bort här dinosaurie. Var inte ledsen, George. Vi kommer säkert att hitta honom. Det blir ett riktigt detektivjobb. Vad är en detektiv? En detektiv är en person som är duktig på att hitta saker. Jag är bra på att hitta saker. Okej, då får du vara detektiv. George, jag är detektiv. Jag ska hjälpa dig att hitta här dinosaurie. Kanske det. Detektiven måste nog ställa lite frågor till George. George, var är herr dinosaurie? George vet inte vad herr dinosaurie är. Detektiven måste försöka lista ut vad herr dinosaurie är. Jag vet! Jag vet var han är! George har alltid med sig herr dinosaurie när han badar. Så han är nog i badkaret. Herr dinosaurie är inte i badkaret. Nej. Jag vet var herr dinosaurie är. George har alltid med sig herr dinosaurie när han ska sova. Så
Så han är nog i sängen. Herr dinosaurie är inte i Georges säng. Nähä. Vi kanske ska leta i trädgården. Ja, i trädgården! Jag tänkte just säga det. Var är herr dinosaurie? Jag ska trolla med min trollstav och förvandla dig till en groda. George, tycker inte om att leka ensam? George, vill också vara med? Nej, George! Jag leker med Lena. Du får leka någon annanstans. George vill leka med Greta. Han känner sig väldigt ensam. George, jag behöver hjälp. Jag håller på att baka chokladkakor. Någon måste ju slicka ur skålen. George tycker om att hjälpa mamma att baka kakor. Men han tycker ännu mer om att leka med Greta. Jag ska vara sjuksköterska. Jag ska vara doktor. Men vem ska vara sjuk då? George! Greta och Lena tycker om att leka doktor och sjuksköterska. Och det är George också. Greta lyssnar på Georges hjärta. Sådär ja! Andas in djupt och hosta. Jag tror visst att ditt hjärta sitter lite löst. Så jag sätter på ett plåster. Gapa stort, tack. Lena tar tempen på George. Oj då, du är väldigt varm. Du måste nog ligga till sängs i 3 år. Söta Polly. Söta Polly. Wow. Jag är en duktig papegoja. Jag är en duktig papegoja. Mamma, varför härmar Polly allting mormor säger? Så gör papegojor. Titta här. Hej Polly. Hej Polly. Vilken söt papegoja. Vilken söt liten papegoja. Det är dags att dricka te. Greta, Georg, kom nu. Jag har bakat chokladkaka. Vi kommer mormor. Greta och George älskar chokladkaka. Men idag har de bråttom. De vill gå tillbaka och leka med papegojan Polly. Jag är klar. Vilka små busungar ni är. Mormor, kan vi få gå från bordet och leka med papegojan Polly? Är ni säkra på att ni inte vill ha mer kaka? Då kan ni gå nu. Hurra! George, säg någonting till Polly. George är lite blyg. Hej på dig. Hej på dig. Greta och George tycker att det är jätteroligt att leka med papegojan Polly. Jag är grisen Greta. Jag är grisen Greta. Nu måste Greta försöka hitta George. Där är du! Greta har hittat George. George, det var jättelätt att hitta dig. Nu är det Gretas tur att gömma sig. 1, 3. Jag kan hjälpa George att räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10
Okej, George. Du kan titta nu. Nu ska George försöka hitta Greta. Åh. Greta har inte gömt sig under bordet. George, du kanske ska gå upp och leta. Greta har inte gömt sig under sängen. Vad var det för konstigt ljud? Greta har inte gömt sig bakom gardinerna. Nu hörde han det där konstiga ljudet igen. Vad kan det vara? Wee! George har hittat Greta.